Nej, vänta. Det var extra pris på kaffet. Just det, men du har tagit Löfbergs, det är kampanj på Gevalia. Men jag vill inte ha Gevalia. Jag vill ha Löfbergs lila. Ja, och då är det vanliga priset. Ja, men det var ju kampanj på kaffet. Ja, men vad är det som är så svårt att fatta? För mig. Herregud, jag kan ju bara rabattera kaffet. Du kan ju vara trevlig om du vill. Ja, tänker på dig och så gör jag tvärtom. Jag håller ögonen på dig. Var det bra så eller önskas något mer? Ja, just det. Kvittot, ja. Ja, det får man först efter att man har betalt. Men det är svårt att minnas. Men en annan gång när jag handlade så blev det fel. Titta här. Äpplen, 10,90 kilot. Men på hyllan stod det 10,50. Ja, nu är det här kvittot från Torvikens livs. Och flera år gammalt. Vad sa? Kvittot är från en annan affär. Skrik inte, människa! Nej, men tyvärr kan jag inte ge dig pengar för det blir fel i min kassa. Jag vill ha tillbaka mina pengar!